Det stämmer bra det. Vi ska prata om Magdalena Anderssons första vecka som statsminister som ju blivit turbulent. Senaste raden av ministrar som hamnat i blåsväder är civilminister Ida Karkiainen. På en bild som först publicerades av sajten Nyheter Idag så syns hon som tonåring göra vad som ser ut att vara en Hitlerhälsning. Så här kommenterade statsministern detta efter en dags tystnad igår. Självklart har jag talat med henne så fort jag fick reda på detta. Den sortens gester är ju inte bara djupt historielösa, det är också ytterst olämpligt. Och jag har ju naturligtvis talat med Ida Karkiainen om det här. Jag har ju fullt förtroende att det här är inte någonting som återspeglar hennes värderingar, och de har ju också själv varit mycket tydlig med. Ett sånt uttryck när man är 15 eller 16. Men samtidigt så är jag väldigt trygg med vad den yttringen i så fall har inneburit. Och den har inte inneburit att visa någon form av sympatier för nazismen. Men du kan inte heller garantera att du inte har Sieg Heilat vid andra tillfällen i så fall då också, enligt dig, ironiskt? Ironiskt kan det ha förekommit, precis som på den där bilden. Det har jag ingen aning om. Jag har ingen minnesbild av att den här tillfället skulle ha skett heller. Ja, här i studion finns nu Jeanette Fors André, krishanterare, medierådgivare. God morgon. God morgon. Vi ska som, ta oss till hela alla ministrarna och deras fadäser, eller vad man ska kalla det, strax. Men vi börjar med Karkiainen. Hur allvarlig är den här storyn för henne? Nej, inte så allvarlig faktiskt. Alltså det blir en uppförsbacke självklart. Det tar ju fokus från de politiska frågorna som måste tas om hand just nu förstås. Och det blir också en uppförsbacke för Magdalena Andersson givetvis eftersom hon är ny statsminister. Men sett till sammanhanget i sig och den här bilden i sig så säger det kanske mer, alltså det utrymme som det här har fått medialt kanske och i sociala medier säger det mer om allmänhetens moralpanik och dagens mediesamhälle snarare än om civilministern själv då, skulle jag säga. Vi hörde civilministern här, vi har bjudit in Ida Karkiainen och även Magdalena Andersson. De har tackat nej till medverkan. Hur tycker du att Magdalena Andersson har hanterat situationen? Hon har varit tveklöst tydlig med var hon står. Hon tar ju ställning. Hon säger att det får absolut inte förekomma och det är historielöst och så vidare. Att göra den typen av gester, men samtidigt har hon fullt förtroende för att det här inte är någonting som civilministern står för värderingsmässigt. Så att på så sätt står hon väldigt stadigt och stabilt. Du, förutom Karkiainen så har vi också klimat- och miljöminister Annika Strandhäll och hennes ärenden hos Kronofogden. Och så har vi då infrastrukturminister Thomas Eneroths förundersökning om sexuella ofredanden. Detta på en vecka. Hur tuff start har Magdalena Andersson haft? Ja, det är en tuff start och just när det gäller Annika Strandhäll så är det allvarligt, och det är också allvarligt för att ett vanligt misstag i krishantering det är att väldigt snabbt och tidigt möta granskningen med taggarna utåt och slå ifrån sig kritik väldigt tidigt i tidigt stadium. Och det gör också att när granskningarna fortsätter och avslöjandena fortsätter så kommer det ju fram då att det man först sagt inte stämmer. Och där blir det ju problematiskt. Så att den händelsen i sig är då absolut mycket allvarligare. Skulle du kalla situationen i stort nu som en kris i regeringen? Nej, för den är ändå hanterad från Magdalena Andersson på ett bra sätt. Även där var hon ju tveklöst tydlig med vad hon förväntar sig att Annika Strandhäll ska göra för att det här ska funka. Just det, att hon ska hålla ordning på sin ekonomi. Hon ska precis, ut det här. Och väldigt snabbt. Är det någon av de här tre då, ministrarnas förhavanden som är knivigare än de andra för henne? Ja, det är ju till exempel nu om det skulle visa sig att Annika Strandhäll inte får ordning på sin ekonomi, att det kommer fler granskningar som visar att hon ju har större problem än vad kommit fram innan. Det kan också vara så att om Thomas Eneroth nu, förmodligen har de kalkylerat att det här är en förundersökning som kommer läggas ner och att hon därför också backar honom hela vägen istället för att offra honom på ett sätt. Men skulle det här gå vidare till åtal, då blir det problematiskt. För då spiller det över på Magdalena Andersson. Ja, precis. Om vi går tillbaka till Ida Karkiainen då, så finns det det är många som har varit ute och stöttat henne i detta och är inne på samma linje som du lite grann. En av dem är centerpartistiska kommunalrådet Sven Thornberg i Haparanda. Vi ska titta på vad han säger i en Facebook-video som publicerades igår. Hej Sverige, det var Sven här.
Just nu pågår en ganska stor diskussion kring vår civilminister. Jag är centerpartist, hon är socialdemokrat. Vi är oense om mycket, men en sak är vi helt överens om. Och det betvivlar jag inte ett ögonblick på. Det är alla människors lika rätt och värde. Ida är min civilminister. Ja, sådana här typer av vittnesmål som kommer liksom utifrån, till och med från andra partier, hur betydelsefulla är de? Ja, men det är betydelsefullt och det är också väldigt fint på ett sätt att ge det stödet öppet och inte bara personligt till henne. Utan också visa att ja, men det blir en balans också i debatten när det kommer den typen av öppna stöd. Och jag tror att det här kommer också från en rädsla att hon offras i onödan så att säga och att reaktionerna inte står i proportion till problemets dignitet. Mm. Ja, för något som har lyfts upp här är att liksom det finns en fin gräns då mellan vad som skulle kunna vara en skandal, ja, och vad som är en ungdomssynd. Ja. Hur skulle du säga att bevakningen kring detta har varit? Har den varit rimlig? Nej, det har den ju inte med tanke på att hon var 15 år. Hade noll säkert tanke på att bli politiker och minister. Och taget i det här sammanhanget på en fest. Och det står inte heller för hennes värderingar. Så att det blir också i proportion till själva händelsen väldigt uppblåst. Mm. Med tanke på hur ofta mobiler idag åker upp i alla möjliga sammanhang, kommer någon kunna bli minister i framtiden? Ja, det är det som är så viktigt att tänka på, att även politiker är ju människor och människor är inte felfria. Och även politiker har varit ungdomar och tonåringar en gång i tiden. Så att vi måste ju också sätta saker i proportion till det som visas eller det som kommer fram. Då. Mm. Så ska vi väl också säga att just att göra en Hitlerhälsning är ju också väldigt grovt på. Mm. Ja, absolut. Men hon har ju inget minne. Ja, men precis. Precis, men här får man ju också tro på det hon säger, att det här är ju, hon har inget minne av det, och skulle hon ha gjort det så är det också ja, men ironiskt på ett sätt, att ironisera över den ideologin. Nu har hon har ju låtit sig intervjuas, Magdalena Andersson har sagt sitt, vi hör då stöttande röster från andra partier då, mm, till och med. Är den här frågan ur världen eller kan det komma nya saker som gör den levande igen? Det kan komma nya saker, mm, fler bilder. Skulle vara problematiskt, mm, definitivt. Ja, vi får se vad som händer helt enkelt. Jeanette Fors-André, tack för att du kom hit, tack, och analyserade läget. Ja, och varmt välkommen säger jag till TV4-nyheternas politiska kommentator Ann Tiberg. Magdalena Andersson tillträdde för precis en vecka sedan som statsminister. Tuff start får man ju säga, förutom det som vi pratar om idag så har vi också pratat om infrastrukturminister Tomas Eneroth som ju utreds för sexuellt ofredande. Och förra veckan kunde TV4-nyheterna avslöja att nya klimat- och miljöministern Annika Strandhäll haft 9 betalningsförelägganden hos Kronofogden sedan 2018. Hur tuff första vecka har Magdalena Andersson haft? Ja, man brukar säga att nya statsministrar har en smekmånad. Det har ju inte hon haft, inte ens en smekvecka då. Men man kan också säga att hon visar att hon är en risktagare. Det var en stor risk att göra en sån här stor regeringsombildning med så många rookies på nya poster. Och hon står ju faktiskt fast vid och står bakom sina ministrar i det här läget. Och det kan ju möjligen stärka den här positionen något. Ja, hon säger ju att hon har fortsatt förtroende för Tomas Eneroth och för Annika Strandhäll. Och tidigare idag under presskonferensen som egentligen handlade om restriktioner så fick hon frågan om hur hon ställde sig till civilministerns bild. Så här svarade hon då. Den sortens gester är ju inte bara djupt historielösa, det är också ytterst olämpligt. Och jag har ju naturligtvis talat med Ida Karkiainen om det här. Jag har ju fullt förtroende att det här är inte någonting som återspeglar hennes värderingar, och de har ju också själv varit mycket tydliga med. Om du tittar på de här tre ministrarna då, som du har blåst kring, stormat kring sen hon, Magdalena Andersson, och de tillträdde. Är det någon av de här som blir liksom en belastning för Magdalena Andersson som du ser det? Jag tror det är för tidigt att säga. Det som
långsiktigt kan bli en belastning har ju att göra med hur det här utvecklar sig. Finns det fakta som vi inte vet om? Har någon ljugit? Kommer det fram ytterligare information? Kommer det falla en dom mot Tomas Eneroth? De sakerna kommer ju längre fram. Och då kan det straffa sig att hon har stått bakom dem på det här tidiga, i det här tidiga skedet. Så att, vi får se. Det är ju inte ens ett år kvar till nästa val. Vad tror du att väljarna tänker om det som händer just nu? Jag tror att det som händer i såna här lägen är att det ökar någon sorts polarisering som finns i väljarkåren. Där de som redan gillar Socialdemokraterna eller står på den sidan, de tycker att den andra sidan går på för hårt. Medan den andra sidan tycker att det finns dubbla måttstockar. Det är liksom en klassisk kritik här att ni bryr er inte om att den här historien då med Karkiainen, men att Jimmy Åkesson då gick med i Sverigedemokraterna som 16-åring, det var inte ungdomligt oförstånd. Ett typiskt exempel på hur man kan att det här ökar liksom, polariseringen. Polariseringen egentligen i väljarkåren. Ja, hur det här fortskrider det får vi se så småningom. Stort tack Ann Tiberg.